Jo då. Nej då, jag tror inte du är tillräckligt fullvuxen för sånt uppdrag. Jag är ju lika gammal som Karl den 12:e var. När då? När han var 18 år. All right, du ska få försöka. Men det är nog bäst att jag visar hur du ska bära åt. Nu sätter du dig här och inväntar mig. Det vill säga dig. För nu går jag ut och är du. Och du är Johansson. Ja. Hallå, det är F-bolaget Andersson. Vad är det här? Jag kom ut, kom in, vad säger jag? Gå ut, jag är upptagen. Det är inte mig du ska härma. Jaså, nej. Hur gammal är du, min lilla gos? 18 år. Jag skulle hälsa från Viktor Andersson. Jaså, den skojan som kastar mig ner på trapporna. Kallar du mig för skojare? Nej, Viktor, det är ju Johansson. Ja, nej, det går inte. Det går inte alls här. Det är lika bra jag skriver kort så får du gå med blommorna till fru Johansson. Ja, vad sa du, Viktor? Va? Ja. Sabla geting som skulle sticka mig just idag. Jag har så mycket affärer att stå i. Jag var stopp till melodin i Skåne delikatesser. Det är väl inte nödvändigt.